1381 eller 1358. I tillkant för herrar beräknar poängen. Jag ska titta. P av T ska vi vara. Förlöpning 1500 meter med potensfunktionen. PT är lika med 0,03768. Det passerar med 480. Så tar vi med T. Och sen har vi 1,85. Upphöjt till 1,85. Ja. Där T är tiden i sekunder. Okej. Okay. Så har vi A där. Vilken poäng ger tiden? Tiden 4.10,0. Jag vet inte vad det betyder. Betyder att vi har 4 sekunder och 10. Eller 4 minuter och 10 sekunder. Ja, 4 minuter och 10 sekunder som jag motsvarar. 4 multiplicerar med 4, 60. Så 4 multiplicerar med 60. Addar med 10 sekunder. Så den blir 250 sekunder. Så den som vi ska räkna är P av 250. Så har vi 0,03768. Multiplicerar med 480. Så tar med 250. Upphöjt till 1,85. Vi kan använda vår miniräknare. 0,03768. Vi ska titta en gång till. 0,03768. Multiplicerar med 480. Så tar jag med 250. Upphöjt till 1,85. Det är 881,67 eller 882 poäng. Ska titta på B. Då är det P multiplicerar P av 4.20,0. Om vi följer vad vi har gjort här nu, det blir plus 20 där istället, så blir det P av 260. Så vi gör P av 260 lika med 0,03768. Det blir så här med 480, så tar vi med 260. Upphöjt till 1,85. Så får vi. Vi ändrar bara den, 250 med 260. Så får vi 812. 812 poäng. Här är också 882 poäng. Och det är, ja, det är väl okej nu. Och C. Vad säger C? Vilken tid ger 1000 poäng, det är den som vi ska leta efter. Så samma där, har vi 1000 istället. Poäng 1000 är lika med 0,03768. Multiplicerar 480. Så tar vi med T, det är den som vi letar efter. 1,85. Om vi dividerar båda led med 0,03768, så att den här blir 1. Så har vi 1000 dividerar med 0,03768. Jag vill inte avrunda just nu, så skriver jag som det är. 1000 dividerar med 0,03768. Jag fick 26 539,27 27, 27, 8, 1, 3, men jag vill inte avrunda som sagt. Så jag skriver som det är. Så 480. Så tar jag här med T. Upphöjt till 1,85. Om vi tar den upphöjt till
n dividerar med 1,85. Så gör vi också på andra sidan. n dividerar med 1,85. Så har vi, den här blir 1. Så har vi 480. Så tar vi med 10. Så har vi 1000. Dividerar med 0,03768. Upphöjt till n dividerar med 1,85 där. Så om vi adderar båda led med t plus t där, så har jag t adderat med 1000 dividerat med 0,03768 upphöjt till n dividerat med 1,85 är lika med 480. Så om vi subtraherar båda led med den här då, om vi subtraherar båda led med den här, så den här blir 0, men blir det subtraherar med 1000 dividerar med 0,03768 upphöjt till n dividerar med 1,85. Så den här blir 0. Så t blir, om vi ska titta på vår miniräknare, så har vi 480 subtraherar med 1000 dividerat med 0,03768 i parentes upphöjt till 1 dividerat med 1,85 i parentes också. Så står här 233,798. Kanske det räcker 1,0952. Så om vi dividerar det med 60 då, så får jag t är 3,896666. Så jag har, om jag skriver här nu den där nu då, så har jag t är 3 punkt. Så om jag kan ta minus 3 på den, som jag har skrivit där, här. Om jag tar minus 3 där, så dividerar jag det med 1000 kanske. Därför den mikrosekundie. Nej. 89. 3 gånger sekunder. Gånger 60 fortfarande kanske. Så 54. 53.80 kanske. Komma, inte komma. Ja, precis. 79.80, precis. Så blir det. Tiden måste vara 3.53,80 om man skriver på det sättet som de har skrivit från början här. Början här. Så 3 minuter och 53,8 sekunder ska det vara.